Charlotte Kalla, brett leende förstås. Ja, det här var en härlig premiär. Det var himla skoj att ge sig ut i tävlingsspåret idag. Sen att Ebba är tillsammans med mig på pallen, det känns riktigt, riktigt bra. Är du nästan lika glad över för det som för din egen insats? Ja, men verkligen. Alltså, hela helgen för oss damer har ju varit fantastisk. Det var så imponerande att se sprintdamerna igår och det gav oss extra energi. Och sen nu få kliva upp på prispallen i premiären med Ebba, det känns bra. 4 av 6 pallplatser är svenska den här helgen. Ja, det är ju det. Norge är ju chanslöst. Ja, Therese hon vinner stort idag. Det är imponerande att se henne åka. Eller ja, jag har inte sett henne åka så jättemycket, men att se avståndet ner till oss andra. Det jag såg du direkt efter målgång, var du fram till Therese, vad sa du då? Jag ville gratulera henne. Det är jättekul att hon är tillbaka och imponerande på vilket sätt hon tar sig an premiären. Vad sa du, kommer du ihåg det? Stort grattis, imponerande lopp av henne. Sen såg du ut som du stod och snackade ost där på prispallen, var det det? Ja, hon har saknat osten. Jag tror hon bara gillar brunost. Nej, hon berättade om att det är gott att både ha den på pizza och gratänga. Det kan jag skriva under på. Men du, hur ska ni få bukt med henne? Nej, vi ska bara fortsätta vara trygga i att vi har gjort jobbet i sommar och fortsätta träna smart och vara beredd på att tugga taggtråd de världscuptävlingar som är nu framför oss. Hon är inte oslagbar. 22 sekunder är mycket, men jag hoppas att vi kommer närma oss henne. Du, är du glad över att alltså, publiken har hyllat Therese hela dagen idag? Det blev inga tjafs eller någonting. Var du på något sätt orolig för det eller? Det är jättesvårt att veta, men ja, härligt att hon får med sig ett bra minne härifrån Kosova. Tusen tack! Tack!